Jajamensan. Han har mer betalt än vad jag har. Jag går och kör min gamla röda klänning. Jag har två röda klänningar. Det här är den andra. Det är den andra? Ja. Okej. Okay. Ja, den ser nystruken ut. Jo, det är ju på det sättet att det här företaget startade 56. Vi avslutade ju eftermiddagen med en fråga om Elvis Presley som slog igenom 56. Och vi kommer att fortsätta den här musikaliska resan genom de 40 åren under kvällens lopp. Ja. Arne, du brukar sjunga Elvis Presley. Ja. Va? Det var ju faktiskt på det sättet att i varje, det kommer mera förra säsongen, så drog jag iväg med inledningen av I Got Stung. Och på slutet så blev det, tro det eller ej, så småningom faktiskt en CD av det. Den CD:n finns i ett exemplar och jag har den. Så det blev ingen sådär jättehit. Jerry Williams och jag sjöng i sista programmet I Got Stung. Jag drar inledningen då i vanlig ordning. Ni behöver inte hänga på för då kommer jag av mig. Holy smoking and sakes alive, I never thought it could happen to me. Du är inte söt när du blir rosa om kinderna sådär. Jag tycker det här. Jag kommer upp ett tempo. Elvis historia. Igen. Igår vann han i Sikta mot stjärnorna, då var han också Tom Jung. Magnus Sjögren! Fortsätter då! I got my head, I got my brains, I got my eyes, I got my nose, I got my mouth, oh, I got my teeth. I got my tongue, I got my chin, I got my neck, I got my skin, I got my heart, I got my soul, I got my back. På tavlan. Var den bra? Ja, ja absolut, ja verkligen. Varsågod och tryck på stubinen.
för Selecta som fyller 40 år. Hipp! Hipp! Hurra! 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 Och nu, mina damer och herrar, kan ni sätta er ner igen. Jag kunde svara, oh, oh.